rolig dag. För jag, Sofie och Fredrik ska på en hike uppe i bergen. Och det ska bli så jävla mysigt. Jag har velat gå på en hike, jag vet inte hur länge. Jag har liksom bara gått på små hikes här och sen egentligen ingen riktigt ordentlig. Jag vet inte när det var senast. Så det ska bli jättemysigt. Jag har precis druckit kaffe i sängen och löst mitt wifi som tydligen hade slut på surf och det funkar inte övervakningskameran. Så nu är det löst. Så nu har jag en övervakningskamera igen. Och sen, vänta. Så nu tänkte jag bädda bort sängen och det ser så mysigt ut. Alltså, kolla. Man vill bara ligga där och gosa hela tiden. Men nu ska jag bädda bort sängen så att jag får en soffa. För då blir jag inte lika lat när jag har gjort det. Och sen tänkte jag laga bananpannkakor till frukost. Jag har massa energi för min hike. Och alltså igår så körde jag ut hit i skogen. Och fick så jävla mycket tyst och lugn och ro. Och bara, och jag har städat hela bilen, jag har rensat, jag har satt upp lite krokar, alltså det var så välbehövligt. Jag älskar att stå där jag står, men det är lite för mycket stadskänsla för mig egentligen. Men det är så bekvämt nu för att jag liksom passar på att tvätta och sånt i pappas lägenhet och kan låna duschen. Jag har köpt månadskort på gymmet. Det är mycket kallare på alla andra ställen så att det är liksom en skönare vardag att stå där borta. Men jag passar på att åka iväg på helgerna. För gymmet är ändå inte öppet på söndagar. Så därför passar en hike fantastiskt en söndag. Så det ska jag göra nu och sen så blir det frukost. Kolla på det här berget pancakes hörni. Alltså va? Här tänkte jag sitta och äta. Sådär, då åker vi. Hike, here we go. Jag måste dock hitta en bensinmack någonstans på vägen. Men det löser sig nog. Men nu hoppas jag att allt där bak är säkra. Och jag kommer ha en så tung väska med mig på den här 4-5 timmars hiken. Oj, nu kör jag mitt över den rondell. För att jag tänkte ha med mig drönare och kameror och 2 liter vatten liksom. Det är en jättefin dag idag. Så det här ska bli så kul. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, like with no distractions. Ser du mig eller? Jag ser dig! Ja, här får du plats. Kolla vad hon ser sportig ut då! Va? Helvete! Vad nice! Akbar! Var ska vi, sa du? Akbar. Sofie, kan du berätta för mig vad alla ni 3 har på fötterna? Vi kör ofus flip-flop. Alltså, här ska vi gå på en 4 timmars hike i det här uppför. Jag är kittad, de här. Kolla boysen liksom. Tuffar också flip-flop. Vi litar på fotens funktion och fotens naturliga styrka snarare än material. Jag ska bli som dig när jag blir stor, Fredrik. Jag brukar alltid säga att Fredrik har de snyggaste fötterna jag någonsin sett på en man. Oj! Vi kan ju visa Fredriks fötter sen. Sexy feet, de vill vara på film. De ska vi visa världen. Starka fötter. Ja.
Sexiga fötter. Är det din fetisch det? Tråkigt vackert här nere. Be free with me. Yeah, let's go. Be free with me. Oh, come on and let's go. Let's be free with me. Yeah, be free. Be free. Be free with me. Hej! Det är skönt för tassarna. Hur länge har vi gått? Kanske 1,40 kanske? Ja. Så vackert. Så fint. Oj! Inte du en pool? Alltså. Alltså kolla på det här. Hittade du den? Ja, så nej. Jag tar med den. Crew med flip-flops liksom. Nej, ni är genier. Fantastiska. Åh gud, alltså vilken hike. Shit vad fint det är. Det var väl typ 1,5 mil kanske bara. Men väldigt, väldigt vackert. Sjukt tråkigt bara att jag inte kunde få upp drönaren. För det var warning zone, så jag vet inte om det är någon militär bas eller någonting här i närheten. Så jag kunde faktiskt inte flyga någon drönare. Så det var jättetråkigt. Men vackert var det. Och de här gänget är så roliga liksom. Alla 3 hikar i flip-flop. Så jag kommer där med 6 kilo ryggsäck. För att jag har både vatten och kamera och extra kläder. För att jag alltid fryser. Fast jag fick ta av mig nu ändå. Och de går liksom i flip-flop med vattenflaska. Alltså de är så roliga, jag älskar dem. Helt fantastiska människor. Så det var mysigt. Och nu är det dags att åka hem till Palma.
Fan vad sjukt. Hej hej. Ska vi boka något här, eller? Ja! Vill du tala om för folk vart vi ska? Jag vet inte vart vi ska. Nej, jag skämtar bara. Vi ska till Ibiza. Yay! Det kommer vara jättedött på Ibiza, men vi åker dit och firar nyår, tänkte vi. Och sen så drar vi till fastlandet efter det. Ja, för att vi tänkte att vi skulle åka till en annan flygplats. Jag vill inte säga vart faktiskt. Så att du kan flyga från en annan flygplats nästa gång du ska iväg på jobb. Exakt. Ni kommer förstå varför jag inte vill säga varför. Eller vart. Eller när. Eller ja. Whatever. Nu är det så här, både mamma och pappa kommer den 28. Och sen kan vi åka den 29. Det blir jättebra. Du ser ut som jultomten själv. Jag hittade en förlovningsring igår, kolla. Jag vet inte vad jag ska göra för att hitta den här ägaren. Min bil är ju inte registrerad som husbil, utan min bil är fortfarande lätt lastbil. Men beroende på vad som är billigast i färja så ja, bokar jag en husbil eller en lätt lastbil. För det är aldrig någon som kollar eller frågar. För det här är ju liksom ett dilemma med för oss. Ibland så är det alltså tiden och det är över 6 meter. Och ibland så är det tydligen ingen skillnad. Så väldigt olika. Ja, det är faktiskt många som frågar det. Vad ska man tänka när man ska välja längd på bil och sånt. Alltså, det är verkligen för- och nackdelar. Alltså, din bil är ju så jävla skönt för att det är mycket mer rymligt och man har mycket mer space. Men det är svårare att hitta platser att parkera på. Min går liksom att köra till stan mycket enklare. Jag kan få plats i en vanlig parkeringslucka. Och det är billigare på färger och broar oftast. Men det är ändå inte så jävla mycket som skiljer. Alltså, det har varit några 100-lappar någon gång liksom. Ja, ungefär någonstans där. Den här färjan gick faktiskt på grund för typ 3-4 veckor sedan här utanför Ibiza. Nej, gjorde det. Ja. Det var inget bra för mig att läsa det. Tack för att ni bokade med oss. Palma till Ibiza. Då ska vi till nästa sväng, så ska vi till Ibiza till Denja. Ska du kolla? Ja, check. Och då är frågan älskling när vi ska åka. Men det finns en färja här 16:30 den 3 januari. Som var billig som satan. Okej, har du bokat nu eller ska vi dubbelkolla så att allting är rätt nu? Nej men vadå? Det är ju samma. Utresa 3 januari 16:30, ankommer 21:30 GNV Ibiza till Valencia blev det. Vad nice älskling, nu har vi en liten reseplan. Ja. Jag vet även vad jag ska vara och göra medan du är på jobb nästa gång. Du vet även vad du ska gråta. Nej, jag ska faktiskt göra allt annat än att gråta när du åker nästa gång. Jag ska ha svinkul när du åker nästa gång. Det är bra älskling. Och vad för kul jag ska ha, det får ni veta en annan dag. Visst? Jag har ju bokat i alla fall. Ja, nu är jag också bokad och klar. Ska jag sova för jag ska vara på gymmet jättetidigt imorgon. Och sen ska jag in på Rajtan Tajtan i Palma. Ja. Det är bra att du har något att göra i alla fall. Ja, men det ska bli jättemysigt faktiskt. Ska jag stänga av den här kameran. Nu får inte ni vara med längre. Hej då! Kolla vem jag har hämtat. Va? Ännu årigare än vad jag var innan. Ja, herregud. Det känns som att ett common samtalsämne är ditt skägg nu för tiden. Men det ryker inte. Ja, tror vi på det? Det kommer se ut som en liten barnrumpa efteråt. Jag tycker det här är så äckligt. Men det var bra i Nordsjön när det var kallt ute. Då Men var jag- det perfekt. Men lite Jag gillar ändå vårdat skägg, men nu är det liksom ovårdat. Mm. Det är bara lurv. Vi tänkte i alla fall, eller jag tänkte så här, den här videon kommer vi avsluta nu. Och så ville vi egentligen bara säga hej och önska en fantastisk god jul, eller hur? God jul till alla där ute. God jul till alla där ute. Ni vet att jag inte är ett fan av den här tiden på året, men det här är nog första året jag faktiskt har känt att jag har till och med gjort julklappar och fina julklappar. Det är lite mysigt, så det är framsteg. Jag är stolt över mig själv.
Ingen panikångest än. Ja, det är några dagar kvar till jul. Ja, det är när vi spelar in det här När vi i alla spelar in fall. det här nu så är det. Men vad ska vi göra på jul då? Vi ska faktiskt vara hos våra vänner, Sofie och Fredrik. Där vi har haft Värnen, där vi faktiskt är just nu också. Så typ där ska vi fira jul. Där ska vi fira jul, det ska bli jättemysigt. Lite svensk jul på Mallorca tillsammans. Så vi ska till svenska affären på Mallis och handla grejer. Det ska vi. Så nästa gång vi ses så är det efter nyår. Och då kommer vi antagligen ha bytt ö. Vi får se, våra färger blev cancellerade så vi har ingen aning. Ja, Så vi får se vad som händer och vart vi tar vägen. Men vi kommer i alla fall förflytta oss från Mallorca. till Ibiza. Ja, så det här Hoppas vi. är nog sista videon från Mallorca. Så ha en fantastisk god jul allihopa och gott nytt år. Och så nytt år. ses vi i nya året. Hej då!